Hej allihopa! Och välkommen till en vaka till mig och en vlogg. Jag brukar inte vlogga, jag ska vlogga idag. Vad bra ljus där! Oh my god! Ja, jag lånar Johannas vloggkamera. Sen kommer jag att göra allting med min svarthet. Så jag också svart. Ja, här är jag Johanna. Jag fick låna denna kameran av henne, den här. Så att, visst är jag snäll? Ja, hon var jättesnäll mot mig då. Så nu, det känns så läskigt. Jag håller på att sminka mig. Måste bara se, man ser ju allt här. Okej, okay. Herregud vad kul. Wow. Så jag håller på att sminka mig lite. Och Nathalie här. Nathalie! Ja, ni vet Nathalie, hon som klippte min snygga lugg. Gå! Kom, hälsa på vloggen. Om du tappar kameran så är det skyld med flera hundratusen. För det går inte att köpa igen. Nej, jag vet, men jag ska inte tappa den. Men jag ska, varför skulle jag tappa den? Flera hundratusen. Ja, jag fattar. Jag skulle inte tappa. Min walk-in closet har kommit. Vänta. Jag ska bara visa dem min walk-in closet också. Mamma. Ja, den är där uppe. Så, nu går vi in här. Men det syns inte. Men varför? Okej. Vad spännande. Nu blir det gul eller gult här. Nej, det får inte. Nu kommer det bli så här copyright-grej. Stäng av. Min walk-in closet har kommit. Och den är klar. Här är den. Oj, ska vi se. Kolla här, nu är det en säng här. För att Johanna har sovit här inne, men ja. Kolla på den. Halleluja. Ja, jag ska fixa det lite, jag ska fylla på med massa mer grejer här. För den är så tom och så. Där, här ska jag ha massa underkläder och BHR och grejer. Och idag ska jag tatuera mig också. Så där ska ni få följa med på. Oj, spotta. Nu känns det som att någon är inne och rotar i mitt rum. Vad fan är det? Vad har du, din borste? En hårborste? Mm. Det får man ju Så jag ska bara sminka mig lite nu. Och sen ska jag filma med Johanna. Så hörs vi lite senare. För jag måste skynda mig lite. Jag och Nathalie ska gå och äta samma. Så där, nu är vi klara. Vi ska åka och äta. Så vi kommer ta moppebilen till en liten restaurang här på Ekerö. Nu ska ni få se min outfit. Så vi går... tröja från Chiquelle, byxor också från Chiquelle, skitsnygga, skor, mammas, eller jag fick dem av mamma, så. Echo. Okej, tack. Och väska, Nathalie. Ja, det är Nathalie, så ska jag snodda den av henne. Jag glömde min mobil. Och Nathalie verkar inte lyssna på mig när vi säger att gå åka. Så jag åker själv. Klockan är 14.39. Då går jag själv. Så ni får komma. Hej då Nathalie då. Hej då. Hej då. Då är vi ute. Okej, vi väntar på Nathalie. Jag tror det var min senaste video jag la upp. När jag gjorde någon hav. Fick jag mycket komplimanger av mina ögonbryn för att jag börjat fylla i dem igen. Så de är lite fina. Ska vi se på ingång kanske? Ja, ta in dem. Ta pinnen och släng in dem. Hejdå! Stäng och så går vi. Då går vi. Ljuset, alltså det är jätteljust. Jag vet inte om det bara är så den här kameran. Så. Men. Vänta på mig. Där är Johannas hus. Inte. Men vad fan! Varför går den inte? Så, tack. Här, ta väskan. My purse. Oj. Men, tjena. Jag bara... Det behöver inte vara... Men du syns lite ändå. Nu får du synas lite ändå. Okej, jag kommer inte filma när vi kör. Gud, vad mycket den ser. Är det... Jag vet, men det är såhär fish eye. Filmar du nu? Ja. Jag vet inte vad vi gör.
Nej, men vi filmar när vi kommer till restaurangen för att annars kommer kameran flyga och åt helvete när vi kör, så vi hörs. Så där, nu är vi framme här. Parkerat bilen och nu ska vi gå in. Vänta. Så. Ja, nu är vi här inne då. Vad ska du ha? Barnpizza. Nej, jag vet inte. Jag ska ha hamburgare eller pannkakor. Jag ska ha pannkakor. Jag ska ha... Hur många pannkakor är det i pannkakor? Tre. Hur många kostar att lägga till? Nej, så man kan ta typ fem pannkakor. Fem. Va? Pannkakor. Nu har vi fått pannkakor. Okej, nu har vi ätit klart och nu ska vi ta bilen och Nathalie vill köra lite, så ska få köra lite. Så nu hoppar jag in här, ska se om jag överlever. Okej, var ska jag stå? Så. Stoppar du i nycklarna, vänta. Oh, nu håller jag för kameran. Så. Ja, du stoppar i nycklarna. Vänta lite nu, du måste starta den först. Sådär, så man är på neutral. Så vrider du runt nyckeln. Först ska jag. Okej. Om ni inte redan gör det så kan ni följa mig på Instagram. Jag heter Josefin Ottosson, så jag låter precis upp en ny bild. Jag vet inte vem den här videon kommer upp, men ni kan gilla min nya bild. Men jag måste kunna presentera mig. Det här kommer ja, ja. Men sen kan ni adda mig på Snapchat. Jag heter Josefin Chanel. Jag heter Tanja Hambromsen. Och så lägger vi backen. Och så backar du. Ska vi ta den här? Det är vilken av dem? Den här. Den där man kör fram. Den högra igen. Så får du vrida. Och så backa. Men du har aldrig kört mappbil innan. Nej. Oj. Okej, du kanske inte borde. Men ja. Jag vet inte hur man kollar. Vad händer nu då? Alltså det där känns ju lite osäkert. Men där, det kommer ju. Men jag tänkte bara kolla. Ja. Alltså det är ju rätt så mycket bilar här. Ja, ja. Jag menar, nej, jag vänder på det här, det är ju rätt så lätt. Ja. Det är bara nu när jag ska svänga efter våren. Oj, nu vibrerar min pitta. Ja, fan. Men då ska inte vi svänga. Jo, vi ska svänga in här så blinka. Dra lite, håll bra. Sakta ner. Sådär, inte för, men du behöver inte stanna! Okej, sväng, sväng, sväng! Sakta ner! Broms! Nu ska vi jättesnart åka. Jag ska bara ta lite läppglans och gå på toa. Sen ska vi åka till tatueringsstudion. Tatuera oss. Jag ska då tatuera någonting. Typ så här. Här. Ja, någonting typ där ska jag tatuera. Ja, något. Antingen typ har jag någon text. Jag håller på att fundera på det. Typ så här. Life is too short to wear boring undies. Nathalie är på toa, så jag väntar på henne. Jag ska bara hitta mitt där. Då är jag redo att gå och tatuera mig. Så har vi ett hårband. Eller det är det ändå. Så. Let's go to toaletten. Ja, jag tror jag ska ha nacklen också.
Så, vi hörs när jag sitter i bilen för att jag måste gå på toa och jag väntar på mamma som är ute med Nocco och gubbe babblar. Men nu så måste jag gå på toa, vi hörs. Hej, nu sitter vi i bilen på väg till Brommaplan. Klockan är 16.09 och jag och Johanna har lite grann liksom. Så du 16.09? Ja. Så nu är vi då, vi sitter i bilen nu på väg till tatueringen. Eller vi ska till Brommaplan och ta tunnelbanan därifrån. Så ja, ni får se när jag tatuerar mig sen. Det ska bli jättekul, jättespännande och roligt. Det var så länge sedan jag tatuerar mig nu. Jättekul. Kommer du ihåg en jävla bonn när vi ska tunnelbanan? Vem? Överallt, ja, det kommer bara jävla ordna bis på tunnelbanan. Så där, nu har vi gått av tunnelbanan. Jag filmar ingenting där, men ja, vi är i Fridhemsplan, glad att säga det, men vi ska tatuera oss här, så ja, nu är vi framme här och Johanna ska tatuera sig bakom örat. Ja, vi väntar. Ja, nu har jag gjort klart sin tatuering. Så nu ska jag göra. Ja, nu ligger jag här och ska tatuera. Nu håller du för fingrarna. Nu håller du för hela. Där, hur mycket klockan? Jag vet inte. Klockan är väl typ någonting. Nu har vi tatuerat oss. Åh gud, det gjorde så ont. Jag vet inte, jag filmade du någonting? Mm. Jag lät typ. Alltså, där, ska se. Där är det en sån grej för en. Herregud. Alltså, det gjorde så ont. Alltså min kärnavtatering gjorde inte ont, alltså den kändes knappt. Alltså det gjorde bara ingenting, jag fick med det här så blev det så ont. Alltså jag trodde inte jag skulle klara det efter det första ordet. Jag bara, nej, jag kan inte göra det mer. Men det gick bra, jag gjorde det här, det gjorde skitont. Okej, så nu ska vi gå någonstans. Jag vill gå och shoppa. Mamma vill gå och fika, så vi får se. Men, ja, vi hörs. Hej, nu är vi hemma. Och, ja. Hej, jag tänkte bara hoppa in här lite snabbt och visa lite kläder från Chiquelle. Ni har redan sett två plagg som jag visade, men jag tänker att jag visar dem igen. För den här videon är också i samarbete med Chiquelle. Det är en helt annan dag, men jag tänker att jag glömde bort. Jag glömde att visa resten av grejerna, så jag glömde bort lite. Så i alla fall, jag tänkte nu visa er vad jag har fått från Chiquelle. Kläder som jag då valt helt själv. Och detta är typ absolut min favorit. Bästa Chiquelle-beställning. Alltså, jag älskar de här grejerna. Och jag har fått en ny spegel här bak. I min garderob. Och jag får sova i min garderob så jag har en säng här också nu. Men, så då har jag en bra spegel här så kan vi visa. Den är från Mio förresten, om någon undrar. Men så jag tänker att jag sätter på mig första outfiten. Så ska jag visa. Så där har jag satt på mig första outfiten. Så jag tänker att ni ska få se i spegeln. Här är ju då de här jeansen med två röda streck på sidan som jag väl upp en bild på Instagram. Alltså de är så sjukt snygga och det är jättemånga som har typ så här frågat mig om dem och så. Nej, men alltså de är verkligen jättesnygga. Och till det så har jag en svart ribbad tröja med röd snörning vid så här med röd snörning vid ärmarna. Skitsnyggt, jag såg så att modellen på hemsidan hade den här tröjan och med jeansen, så jag bara, jag måste ha det där. Så därför så valde jag de här två då. Och sen som ni såg så hade jag en svart tjocktröja. Jag ska visa er den, jag tänker att jag kanske inte sätter på mig den. Men jag ska visa er, jag tänker eftersom ni redan har sett den på. Den ser ut så här. Alltså den ser lite konstigt ut, men på så ser den ju inte ut så. Men alltså den är skitsnygg. Men som sagt så visade jag ju den innan jag skulle åka och tatuera mig. Hade jag på mig den här. Och kanske jag hade väl den även till när vi skulle åka och äta i något liv. Så den här har ni ju sett. Och nu har jag två
plagg kvar. Så jag ska byta om till nästa outfit. Nästa outfit. Och det är en typ såhär spetstopp. Alltså den är super, super fin. Jag känner mig skitfull. Om den är super, super fin i spets. Och så går den ut så lite, lite där fram i armen liksom. Jättefin. Upp lite halsen. Så här, och då har jag stoppat in den i de här shortsen. Och det är sådana här shorts som jag visade. Alltså jag vet inte om de här satt så jättebra för mig. De var lite typ så här stora. Det hade varit snyggare om jag typ hade haft större lår. Men alltså de sitter bra i midjan. Och så. Men sen här. Nej. Jag vet inte om jag fick jättesnygg röv alltså. Men om jag ställer mig så här alltså. Det ser ändå så här helt skit. Men de är så här, jag tycker att de går ut lite för mycket. Så de står ju ut typ. Fattar ni? Och jag vet inte om jag gillar det. Men annars var de liksom skitsnygga. Men de var på, de är på rea också. Typ 100 kronor. Så det är ju värt det liksom. Men ja. Så det här var det andra. Och jag är supernöjd med den här toppen. Alltså allting. Så alltså jag älskar. Alltså jag älskar Chiquelle så mycket. Och alltså just det skitgult jag står i min garderob. Men i alla fall, jag tänkte typ avsluta vloggen nu bara för att jag har typ ingenting mer att vlogga. Vi ska gå upp och äta nu och sen ska jag typ sova. Så internet shoppa lite. Just det, vänta, jag köpte faktiskt grejer på Lindex. Jag köpte trosor på Lindex. Jag bara känner så här. Kolla, den här lådan, jag ska fylla hela den här lådan med trosor. Och den är inte full, alltså jag har mycket mer trosor. Men alla är trosor typ i tvätten, jag vet inte vad. Men så här är alla trosor just nu. Så jag ska fylla hela den med trosor. Därför måste jag köpa jättemycket trosor. Så ja, alltså jag ska hela den här med typ bara så här underkläder. Och just det, jag kanske glömde säga det. För det står ju också här, life is too short to wear boring undies. Alltså att livet är för kort för att ha tråkiga underkläder. Man ska ha roliga och snygga underkläder. Så ja. Ja, nu är det mat jag ska gå och äta. Nu blev det just jättevitt ju. Det var jättegult innan. Ja. Okej, ni får gilla, kommentera, prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Hejdå!